Jävlar i havet! Du har nu kommit till Ostenoff Mozzarellas automatiska telefonsvarare. Om du har någonting som är fetma som sjukdomen eller mega som affären, så kan du säga det efter tonen. Hörs aldrig. Wagwan on this time mozzarella man. I got to tell you this album. Grundchatting, you know. Baddest man of them all. Mozzarella man. Yeah, man. Tjena, Rauta la mozzarella. Det här är Antonio Rodrigo de la Vega Soningero. Jag tycker bara att jag älskar din musik. Du måste ha lite mer rytm, förstår du? Lite mer rampa, pata, papa, pa. Du måste ha lite mer baila, baila, brudar. Lite mer brudar, dansa. Jag tycker om, vilket, när det brudar dansa rumpa, du bara kappa, rampampa. Du måste spela lite mer sån, sån reggaeton, logo. Tack så mycket, du är jättebra, logo. Jätteduktig rappare, bara rappa, rappa. Tack så mycket, hej då. Ja, hej Osten, det var gamla Bengan som ringer. Det vore ju kul om du kunde höra av dig, för vi ska göra en Ike reunion. Och vi har inte sett dig sin inspelning sist, och du har blivit riktigt framgångsrik. Så det vore kul om du kunde höra av dig. Jag har lämnat mejl och telefonnummer, och det är ingen som svarar. Hör gärna av dig så vi kan göra reunion Ike 2010. Tackar. Hallå där Osten, detta är rapparnas rappare från GBG. Ska lägga en vers. Rip tap tom when a Rayman dom. Kan man vara med och lägga någonting eller? Hej Osten, det här är Johnny's Pizza. Kan du komma och betala den jävla skulden? 2 veckor jag ringer om den jävla mozzarella pizza du aldrig betalar. Snälla ring tillbaka, snälla jag ber till dig. Annars jag ska brinna din hem. Hej då.